Mitt namn är Christer Ålund och jag är professor och ämnesföreträdare för det ämne de två första docentföreläsningarna kommer att äga rum för. Och det ämnet heter på svenska distribuerade datorsystem. På engelska heter det Pervasive and Mobile Computing. Så det handlar om datorsystem som berör oss som människor som finns integrerade i vår vardag och är distribuerade kanske över stora ytor. Vad är då en docent? Ja. Förenklat kan man säga som så här att när det gäller det akademiska befordringssystemet så först så doktorerar man disputerar och det innebär att man visar att man kan forska med handledning. Nästa steg så då motsvarar ytterligare en doktorsavhandling och det som Josef Hallberg först här nu har uppnått det är att man visar på att man forskar självständigt, det vill säga man forskar egentligen utan handledning. Man hanterar sin forskning helt individuellt. Sen finns det ett tredje steg och det är professor. Och det är att man kan leda en forskning kan vi säga. Och det är som ytterligare en doktorsavhandling. Så att en, två och tre. Så det som Josef Hallberg nu som ska ge den första docentföreläsningen som heter motiverande applikationer. Har alltså uppnått motsvarande kompetensnivå akademiskt på två doktorsavhandlingar. Josef är en mycket uppskattad medarbetare så att vi ser fram emot att få höra hans presentation. Därefter så kommer Ulf Bodin att följa upp. Ulf Bodin sitter längst bak idag. Jag tror jag går in och introducerar Ulf emellan Josef att du ska presentera din föreläsning Ulf. Så att jag tror vi stannar där. Sen kommer ytterligare två docentföreläsningar efter lunch, eftermiddag. Men det får bli en annan ämnesföreträdare som presenterar de docentföreläsningarna. Så att. Varsågod, Josef. Tack ska du ha. Ja, jag heter Josef Hallberg och kommer att prata om motiverade applikationer. Så det kommer att handla en hel del om motivationsteori och beteendevetenskap och psykologi. Och så lite teknik på slutet. Den är väldigt allmän vetenskap. Jag hoppas att ni alla kan få dra nytta av de här sakerna. Och så där. Mitt bakgrund, det jag har sysslat med, det är mycket e-hälsa, alltså vård i hemmet, förebygga hälsoproblem, hjälpa äldre att kunna bo hemma längre. Och när man tittar på det här med hälsa så är det framförallt fem stycken saker man försöker hjälpa till med. Och det är det här med fysisk aktivitet och social aktivitet. Man ska hålla uppe de sakerna. Minska på stressen och sova bättre, förbättra sömnkvaliteten. Och sen har vi då hur vi äter, alltså vår diet och sådär. Det här är fem stycken faktorer som påverkar många av våra vanliga folksjukdomar som hjärt-kärlsjukdomar, strokes, även symptom för demens och sådär. Så det är sådana saker jag har tittat på. Hur kan vi hjälpa till med sådana här aktiviteter? Och sen har jag också tittat på det här med kommunikation på distans. Hur får vi det att känna så att man är på plats även om personen sitter i andra sidan någon annanstans. Man får kommunicera via en dator. Så det har jag tittat en del på och sen har jag också tittat på det här med smart teknik som anpassas efter våra miljö och anpassas efter våra behov. Smarta miljöer, medveten teknik och sådär. Och allt det här är väldigt tillämpad teknik. Alltså väldigt mycket användarnära som ska hjälpa till med folks behov och sådär. Och jag har kommit fram till att teknik, det är kanske en enkel slutsats, men teknik är till för att hjälpa människan. Vi försöker tillämpa den på något sätt så att vi kan ha ett bättre beteende, leva hälsosamt, uppfylla våra mål och så vidare. Och det kan vara mål vad gäller att jag vill motionera bättre, jag vill äta bättre, jag vill vara bättre på att göra mina hemläxor eller mer effektiv på jobbet. Det finns massa saker som vi vill göra som tekniker skulle kunna vara där och hjälpa till med. Nu är det ett problem så här att det inte alltid är så lätt att hitta motivationen till att gå till gymmet eller ja, det finns folk som behöver göra sina sjukgymnastikövningar för att man har ont i lederna och du vet, man ska röra armarna vissa sätt och så här. Och man kanske har problem att göra sina läxor när man kommer hem eller man vill sätta sig framför datorn. I mitt fall så sitter jag gärna framför datorn och spelar spel och så där. Det kan handla om att man ska ta sin medicin en viss tid på dagen, morgonen. Jag hade en tid i mitt liv där jag inte gjorde det. Och det är ett stort problem. Hur motiverar man folk till att göra det regelbundet?
Eller kanske bara att man vill börja hjälpa folk, börja mer aktivt socialt sätt och sådär. Det finns många saker som vi skulle vilja göra. Svårt ibland att hitta motivationen. Hur skapar man ett sådant beteende? Och för mig så handlar det om att man har motivation till någonting och sen så vill man då skapa någon form av beteendeförändring som sen blir ett bestående beteende. Någonting som håller i sig. Och det här kommer jag att prata om de här typ 40-45 minuterna eller någonting. Hoppas att ni känner er lika peppade för det som jag gör. Jag tänkte börja i psykologin. Motivationsteorier. Och nu har jag delat upp dem i tre kategorier som jag har namngett helt själv. Det finns säkert andra namn på dessa. Men jag har i alla fall delat upp dem lite grann. Och det finns ganska mycket olika former av motivationsteorier. Så jag har tagit ungefär två exempel på varje. Det är några som går ihop i varandra. Och så. Och första kommer jag vara den här behovsteorier. Alltså hur våra mänskliga behov. Vad har vi för behov som människor och hur kan man bygga vidare på det? Sen har vi det här med förväntansteorier. Alltså om jag gör en insats, om jag försöker prestera någonting så förväntar jag mig ett visst resultat. Jag förväntar mig kanske någon belöning eller någonting i slutändan att klappa axeln och så vidare. Det finns också det här med jämställdhet, att man vill ha lika lön för lika möda. Liksom. Man tittar på sina kollegor, ja men de får ju den lönen och jag gör ju samma saker. Varför får inte jag det för mig orättvisan? Och det ger motivation till att man ska liksom kämpa lite extra kanske och så där. Och sen så har jag en kategori som jag kallar för meningsfullhetsteorier. Alltså att uppgiften som man jobbar med känns meningsfull. Det känns meningsfullt att hålla på med det. Att det finns variation i vardagen. Att man har olika typer av uppgifter och sådär. Om jag nu går in på första här. En gammal klassiker. Säkert några som känner igen det här Maslows behovstrappa. Abraham Maslow publicerade den här 1943. Så det är en gammal teori som har funnits med länge. Och den bygger då på fem olika nivåer. Vi har den här fysiologiska behoven att ja, vi behöver äta, vi behöver dricka vatten, vi behöver andas och så vidare. Ganska grundläggande behov som driver oss människor. Och sen har vi trygghet. Att ha arbetstrygghet, ha ett jobb, känna säkerhet i vardagen, inte känna sig i risksituation och sådär. Också ett behov vi har som människor. Och det varierar i utsatta områden så har man en annan definition av vad det innebär. Men man försöker ändå hitta, man försöker sträva efter en säker och trygg tillvaro. Och sen har vi gemenskap. Att få ha vänner, familj, vara delaktig av någonting. Relationer på arbetsplatsen och så vidare. Ett behov som driver oss människor. Självkänsla, makt, uppskattning, få en klapp på axeln, beröm. Lyckas med saker man tar sig för. Och självförverkligande, att prestera saker, att lära sig nya saker, att bli bättre, att avancera, att gå vidare till nästa steg och så vidare. Och jag kommer komma vidare till komma tillbaka till den här sen när vi pratar om det här med teknik och lite grann spel och så där, för det reflekteras i de här behovstrappan, saker som driver oss och som motiverar oss. Så tekniker som används ganska frekvent, speciellt i spel. Om vi går vidare till nästa, jag ska inte läsa igenom hela den här, men om vi tittar på Manfred Max Neefs teori från 1991 som han publicerade då, som visar på olika behov. Den är ganska lik Maslows behovstrappa. Där vi har då, på vänster kolumn så har vi de olika mänskliga behoven. Om vi läser från toppen så har vi då existensbehov, där har vi de här fysiologiska behoven, det här att man ska må bra och man ska äta och andas och så vidare. Skydd, ja, det är vi ganska lika här med trygghet. Tillgivenhet, förståelse, medverkan. Det är de här relationerna i gemenskapen som vi ser i Maslows behovstrappa. Fritid, skapande, identitet, frihet. Det är självförverkligande och sådär. Så att man ser de här sakerna kommer igen våra mänskliga behov. Men vad Max Neef har gjort också det är att delat upp dem i kategorier för att göra lite mer detaljerade så att man har någon form av verb som beskriver det hela. Eller substantiv. Att vara. Och om vi tittar på just existens då till exempel, den översta. Att vara, ja att man vill må bra. Att vara hälsosam, att vara frisk. Nästa kolumn är att ha. Ja, man vill ha ett arbete, man vill ha mat. Husrum, mat och ski och så vidare. Att göra,
äta, arbeta, saker man gör för att uppnå de här, det här målet. Och sen att interagera. Ja, det kan man göra hemmet, man kan göra olika sociala medier, arbetsplatsen och så vidare. Så det är olika saker som driver oss, och här är det då lite mer uppdaterat och uppdelat än vad på Maslows behovstrappa. Så det här är behovsteori, alltså våra mänskliga behov. Om vi går vidare till den här förväntansteori. Titta lite grann på Victor Vrooms teori från 1964. Om att om jag gör en insats, så litar jag på att det kommer leda till att jag gör tillräckligt med prestation för att läsa uppgiften. Och gör jag nu tillräckligt med prestation, så kommer jag också få någon form av belöning. Och tittar vi på spel, nu är jag en spelmänniska själv, men där kan det vara som att man får ett uppdrag eller en quest eller så här, där man ska samla 50 kottar ut i någon virtuell värld. Och gör man det, så får man ett häftigt svärd. Så att jag gör en insats, jag går runt och gör tråkiga saker en längre tid. Vilket är en prestation, en insats. Men jag förväntar mig att när jag gjort det, så får jag en belöning. Och det här är saker vi kan använda oss i tekniken och applikationer. Att jag gör en insats, jag gör blir motiverad till att göra någonting, ett beteende som då ger resultat. Och där är det viktigt att man gör det tydligt för personen som använder applikationen att min insats kommer leda till en viss sak, ett resultat, och att det har en konsekvens i mitt liv. Nästa förväntningsteori som är gjord av J.S. Adams, som kallas för Equity Theory från 1963. Handlar om att om jag gör en insats, så förväntar jag mig ett resultat. Men jag vill också jämföra mig med andras insatser och resultat. Det var det här med samma lön för samma möda och så vidare. Och det kan handla om att man gör input alltså insatser i form av tid, tolerans, flexibilitet, integritet, lojalitet. Man lägger ner sin hjärta och själ i någonting. Man kanske gör någon personlig uppoffring. Och när man gör de här sakerna som en insats, förväntar man ju också kanske få lön för mödan, någon bonus kanske, jag kanske får några fördelar, kanske någon arbetstrygghet, jobbtrygghet, uppmärksamhet, beröm och så vidare. Kanske en klapp på axeln. Och här är det då viktigt att i vardagssituationer också, att om någon gör någonting bra, att man ger återkoppling, att man får ge den här klappen på axeln, att folk får känna att ja, men det här ledde till någonting positivt, så att man fortsätter. Ett beteende skapas ut av att det, insatsen gav ett resultat, jag fick det som jag förväntade mig, kanske till och med ännu mer. Det skapar en önskan att vilja fortsätta. Och jag tror att det är viktigt att vi tar tillvara på det i applikationer också. Det här bygga vidare så att det blir bestående beteendeförändring. Alltså att det inte bara blir en engångsinsats. Och så kollar vi på meningsfullhetsteorier. Och det här är en teori som kallas för tvåfaktorsteorin, som publicerades av Fredrik Hertzberg 1968. Om vi tittar på de lägre delarna här, så om man har någon som är missnöjd och omotiverad, så kan man applicera ett antal faktorer, hygienfaktorer kallar Hertzberg det här för. Det kan handla om att man har kvalitet på handledning, man försöker att anpassa det så att det blir bra ledning vidare. Man kan hantera lönesättningen. Man kan ha olika former av regler, förhållningsregler och så vidare. Ändra på arbetsförhållandena så att man trivs på arbetsplatsen. Kanske det är problem i relationen med kollegor om man är omotiverad och missnöjd. Ja, men då kan man jobba på det, försöka öka med sina teambuilding, och man åker iväg och försöker prata ihop sig och sådär. Och den här jobbsäkerheten, tryggheten. Och här ser vi igen de här behoven från Maslows behovstrappa. Kommer igen här. Jobbsäkerheten har med trygghet att göra. De här relationerna har med gemenskap att göra. Det här är saker som man kan, om man är missnöjd i platsen där man är just nu, så kan man gå tillbaka till våra mänskliga behov. Vad är det som gör att jag är missnöjd? Finns det saker i mitt liv som jag kanske inte känner mig trygg? Jag kanske inte känner att jag får gå vidare eller avancera eller lära mig nya saker. Det kanske känns tråkigt. Min arbetssituation kanske är tråkig. Ja, då kan vi bara titta på de här hygienfaktorerna. Vad är det i mitt liv som inte är tillfredsställt? Och då kanske om man lyckas hantera de sakerna, så kanske man är nöjd. Man trivs där man är.
men kanske inte så motiverad till att gå vidare till nästa steg. Ja, och då kan man applicera ett antal motivationsfaktorer. Och det kan handla om att man har en möjlighet till karriärsutveckling, man kan gå vidare i sin karriär. Man vill kanske växa som person, gå vidare och lära sig nya saker, kan det vara. Få uppmärksamhet, bara få beröm. Få kanske mer ansvar, man kanske lyckas prestera någonting och få uppmärksamhet för det. Det här är saker som motiverar oss som människor. Och igen kommer de här självförverkligande, självförtroendet. Man behöver känna sig att man lyckas komma till nästa nivå och lära sig nya saker. Och tanken är att då applicera de här motivationsfaktorerna så ska man kunna då bli nöjd och motiverad. Och så slutliga som jag ska gå igenom för motivationsteorier. Ja, då har vi då Hackman och Oldham som 1975 visar sin jobbkaraktäristiksteori. Och handlar om att olika typer av arbetsuppgifter har olika typer av karaktär. Och man vill gärna ha variation, man vill att det ska kännas som en relevant uppgift. Det ska finnas en signifikans, att det inte bara är, ja men gör det där. Det behöver göras. Man vill känna att det finns liksom, om jag gör det här så finns det ett värde i det. Man vill känna att man har självstyre, kontroll över situationen. Och man vill få återkoppling, när man gör någonting bra så vill man att det ska återkopplas till mig så att man känner det också. Och kombinera med det här psykologiska tillståndet, att det känns meningsfullt det jag gör, att jag känner att jag har ansvar, att jag om jag gör någonting dåligt här så är det jag som har ansvar för det, att man har kontroll och ansvar och också veta att om jag gör den här insatsen så får jag ett visst förväntat resultat. Om man kombinerar det här så ska det då kunna leda till hög motivation också. Så, nu har jag gått igenom ett antal motiverande faktorer, saker, våra behov, motivationsteorier, motivationsfaktorer. Hur leder det här då till beteendeförändring? Bara för att jag känner mig motiverad, att nu, jag är så motiverad, jag ska gå ner i vikt och då ska jag ut och träna en massa. Betyder inte annat än att jag kanske den dagen går ut och springer. Det blir inte mer än en engångsföreteelse. Hur gör jag detta till en beteendeförändring som blir ett bestående beteende? Och givetvis finns det ju teorier om det här också. Mycket teorier. Det här är en transteoretisk modell för beteendeförändring som publicerades av James Prochaska 1977. Och den finns lite varianter. Det här är femstegsvarianten, finns det 7 steg också. Men i princip så går första steget är innan man ens har liksom förbegrundandet. Liksom innan, jag har inte ens tänkt att jag behöver göra en förändring. Jag är kanske inte ens intresserad av det. Till att man blir informerad, och det är mellan steg 1 och 2, så kommer någon form av information att det vore nog ändå bra att göra den här förändringen. För gör du en förändring så kanske du mår bättre, du sover bättre och så vidare. Hälsan blir förbättrad och så. Och då kommer man kanske till läget till steg 2 att jag kanske borde utmotionera eller äta nyttigare och så vidare. Och kommer till det här begrundande steget och till nästa steg då, när man gör en förberedelse. Ja, men jag går ut och skaffar mig ett par gympaskor liksom. Skaffar mig ett gymkort. Förbereder mig, jag är ledigt i kalendern för att jag ska ut och motionera. Och då är jag på förberedelsesteget 3. Och sen på steg 4, det är att jag faktiskt går dit. Jag går till gymmet och nu tränar jag. Eller nu har jag köpt hem mat, jag lagar den där nyttiga maten. Eller jag går och gör min läxa. Eller vad det kan vara. På steg 4, jag verkställer. Men från steg 4 till steg 5, där det blir ett underhåll, där det blir ett beteende. Det är inte så lätt. Hur får jag det så att jag gör det om och om och om igen? Och det handlar till mångt och mycket om att ta små steg. Jag hade för några år sedan så gjorde jag en gastric bypass. Och i samband med det så gjorde en ganska stor förändring i mitt liv. Det var en stor miljöförändring och jag började faktiskt att motionera 40 minuter 4 gånger i veckan eller 3-4 gånger i veckan under ett år. Jag gick ner 27 kilo i vikt, någonting sådär. Och sen på vårkanten så jobbade jag på svensexa, jag sträckte mig i benet och hade ont hela sommaren, hade svårt att motionera. Och sen till hösten så tappade jag. Alltså det var sån hög tröskel att komma igång igen. Jag mådde bra igen men jag var lite förkyld också. Sen var så hög tröskel och motivationen saknades. Och det är därför som jag är intresserad av liksom hela det här. Okej, hur får jag tillbaka den motivationen? Hur kommer jag tillbaka till det att det blir en rutin? För det hade jag då när jag motionerade varje vecka 4 gånger.
Att det blir en rutin under det här året. Hur kommer jag tillbaka till det? Hur blir det underhåll? Och det är jätteintressant. Och när jag undersökte det här för att gå vidare, liksom bara att, ja, men, hur kan tekniken hjälpa oss och sådär, hur kan vi gå vidare? Så stötte jag på en modell från BJ Fogg. Och den bygger på det här lite grann med höga och låga motivationskurvor. Alltså, ibland så är man jättemotiverad. Nu går jag ut och springer. Man är jättemotiverad för det. Och ibland så är man inte så motiverad att jag ringer och beställer en pizza. För det är enkelt. Jag sätter mig framför datorn eller framför tvn och så slappar jag lite grann. Det är så enkelt. Men ibland så vill jag, nu ska jag äta nyttigt, så går man och köper hem ingredienser och så lagar man mat. Hur kan vi ta vara på de här topparna? Och här BJ Fogg, han startade den här Persuasive Tech Lab i Stanford universitet. Persuasive Tech betyder ungefär övertygande eller övertalande teknik, typ. Och han presenterade den här modellen 2007, så det är en ganska ny modell. Och han resonerar så här att om man har motivation och så har man möjligheten eller kapabiliteten att göra någonting, och så har man någon form av liksom trigger, någonting som triggar en att göra saker, så blir det ett beteende. Och här har han då på y-axeln så har han då motivation, att man har låg till hög motivation, och den följer den här motivationskurvan. Och vi har också den här kapabiliteten på x-axeln. Svårt och lätt. Nu är det så att under den här aktivitetslinjen som ni ser, så under den så kanske man inte orkar. Det är då man, jag skulle ju ut springa då, men jag orkar inte. Jag tar det imorgon istället. Det är när man inte har så mycket motivation. Eller så ibland så har man tillräckligt motivation, så det är klart jag ska ut och springa. Ja, då lyckas man, då är man på överdelen av aktivitetslinjen. Om vi nu tar ett exempel här då. Då har vi ett antal aktiviteter. Nu har jag gett exempel här. Vi har enkel aktivitet. Jag går ut och köper gympaskor så att jag är redo när jag väl har motivation, så är jag redo för att ut och springa. Det är en enkel aktivitet. Jag går till affären, betalar. Okej, det kanske inte är så enkelt. Jag ser lite skakande huvud. Det är kanske enklare än ut och springa. För mig hade det varit enklare. Det är i och för sig svårt att hitta storleken i skorna. Och sen promenad kanske. Jag kan tänka mig ut och promenera, men ja, imorgon. Ja, kanske. Men spring, absolut inte springa idag. Absolut inte. Går inte för sig att springa idag. Det här är när jag har låg motivation, som ett exempel. Om jag då har lite högre motivation, vi går upp ett steg, min motivation har ökat lite grann. Helt plötsligt så jag är ute och går, kan jag tänka mig idag ändå. Ja, det har jag motivation för. Springa, ja, kanske inte. Lite högre motivation. Jag kan nog tänka mig att jogga i alla fall. Jogga, joggingstur skulle jag kunna ta. Och ytterligare lite. Men idag ska jag ut och springa. Nu är det så här att det här, nu pratar jag nu om det här är engångsföreteelse, men det här är så vi fungerar som människor. Vi har höga motivationskurvor, vi har låga motivationsnivåer. Men kan vi ta tillvara på de här höga topparna? Vad händer om vi börjar strukturera ett beteende? Att när jag har hög motivation, då kontaktar jag min familj och vänner och säger, nu har jag gett mig den på att nu ska jag börja motionera. Så om ni ringer mig på fredag och kontrollerar att jag har motionerat 2 gånger i veckan. Eller jag kanske kontaktar en personlig tränare som ser till att kontakta, som håller koll på mig. Liksom, så att det faktiskt blir av. Eller varför inte ta och lära mig det där hälsosamma receptet. Jag kan börja underlätta för saker och ting för framtiden. Så man tar tillvara på de här topparna och det finns lite olika sätt som kan hjälpa oss av lite olika prioriteringar. Så att den första då, man strukturerar för framtiden. Det var ju det här, man tar kontakt med folk, man skaffar sig en personlig tränare kanske. Jag ser till att bara köpa hem nyttig mat, så att när jag väl kommer och är lite sugen på någon liten grej på kvällen, då finns det inget godis i kylen, eller vad man nu har. Det finns bara nyttig mat där. Det är väldigt svårt att äta onyttig mat när det inte finns något sånt att tillgå. Då har man strukturerat ett beteende för framtiden. Så även om man har dåligt med motivation,
så har jag inte möjligheten. Och vill man ta det här till extrema nivåer, nu rekommenderar jag inte att man gör det, men man skulle kunna tänka sig att okej, jag säljer bilen, så nu kan jag bara cykla till jobbet. Eller bara gå och springa, eller vad nu är. Då har man ju strukturerat beteende. Då har man liksom tvingat in sig. Nu, det här är lite kanske extremt för vissa. Det beror på hur långt man har till jobbet. För min del så bor jag så pass nära, så det är ingen fara. Man skulle gå prio två här då. Göra svåra saker som minskar hinder för framtiden. Och det skulle kunna vara att jag ser till att förbereda hälsosam mat. Jag har färdiga portioner i kylen. Kanske skala lite morötter, skär upp dem. Lite paprika och så gör jag en tzatziki, står i kylen så när jag är lite sugen, när jag har lite mindre motivation. Så finns det där. Så att det här hindret från att det är så jobbigt. Jag beställer en pizza istället. Det behöver inte finnas där, därför att jag har den förberett. När jag hade hög motivation, då såg jag till att göra förutsättningarna för mig själv att skapa ett beteende när jag har låg motivation. Och tredje grej är prioritering här då, det är att göra svåra saker som ökar förmågan. Och det kan vara att lära sig ett nytt recept. Jag har skaffat receptboken, jag har lärt mig att testa att de har lagat den här nyttiga maten. Så när det väl är dags för mig att liksom, jag har dålig motivation. Ja, men i alla fall, jag behöver inte lära mig något nytt i alla fall. Jag har en koll på läget. Det skulle kunna handla om att jag har motionerat, jag gör ett konditionsträning. Så när det väl är dags, när jag har dålig motivation. Ja, men det är inte så jobbigt ut och gå. Det är ju, ja, jag är ju van att springa, så att det är inte så jobbigt. Man har ökat möjligheten för mig, ökat kapabiliteten. Så det här är tre tekniker som man skulle kunna använda sig av för att skapa beteenden. Alltså göra det lättare för mig att ta hand om, att ta till mig av nya beteenden. Och vad som händer då, det är att man tar de här aktiviteterna längst till vänster, de här jobbiga sakerna. Det här utomotionera. Ja, men jag har ju skaffat en personlig tränare som är där och pushar mig. Vad som händer är att man tar dem och så gör man dem lite enklare, så de är lite mer tillgängliga. Jag har ju lärt mig det där receptet, eller i kylen finns det bara nyttig mat, men jag är förberett, allting är hackat och klart och det bara går dit och så äter man liksom. Så det här nyttiga beteendet, jag har gjort det enkelt och tillgängligt. Så att man väl har lite lägre motivation, då kan man ändå göra de här lite svåra sakerna som var inte tillgängliga förut. Så det här kan man göra för att liksom hjälpa till och skapa beteendeförändring. Och sen kommer ju frågan, ska vi verkligen motivera till beteendeförändring eller ska vi stödja beteendeförändring? Och det är en liten skillnad på det här. Att motivera till beteendeförändring, för mig så känns det som att ja, men då gör jag en motivation till att ja, jag ska göra liksom, börja träna. Men om det inte är stöd för att lyckas åstadkomma den här beteendeförändringen, då blir det att jag är ute och springer en gång. Och sen dröjer det 3 veckor så kanske jag får motivationen en gång till. Så springer jag en gång. Det blir inget beteende av det. Men jag kanske har fått motivationen till att jag borde göra någonting. Men jag tror att det handlar om att stödja beteendeförändring. Och jag tror att det handlar om att stödja små beteenden. Att det blir små saker som man gör en vana utav. Att de får växa naturligt. Så, vad har det här med teknik att göra? Teknik och applikationer. Jag tror att man kan tillverka teknik som bygger på våra motivationer, våra inneboende faktorer, det som vi driver oss, som vi behöver som människor. Och jag tror att vi kan bygga in det här med bygga upp för framtiden, att skapa bestående beteenden. Jag tror att vi kan bygga in det i våra applikationer, de här motiverande applikationerna. Och då kommer vi in på det här med spel och spelifiering, eller det som också kallas för gamification. Ja, vi har ett projekt nu på universitetet som är stöttet av kommunen som handlar om just det här med spelifiering och gamification. Och jag är någon form av koordinator för det projektet. Så därför har jag intresserat mig området och jag tänkte, är det verkligen så enkelt att man bara gör spel av saker och så löser sig allting? Det finns en lite naiv tilltro ibland, tycker jag, höra att det ska vara så enkelt. Men jag tror inte det, och det var därför jag liksom också ville titta på vad säger psykologin om saker och ting. För att spel är roliga ett tag. Det finns spel som är roliga en ganska lång stund. Jag tror att om man bara lägger till, ja, men nu ska vi motionera och så ska vi vara fysiskt aktiva och så lägger man det i ett spel som input. Jag tror att det löser inte alla problem. Det måste finnas någonting mer. Men
jag ska säga att det är inte fel med spel. Spel är bra, spel är roliga och spel bygger på våra behov. Nu har jag tagit toppen på den här Maslows behovstrappan. Ni kanske känner igenom över tre delarna. I botten så hade vi det här med fysiologiska behov och trygghet. De här tre topp. Gemenskap, självkänsla och självförverkligande. Tittar vi på spel idag så har vi den här multiplayer-spel. Vi har spel där folk spelar med varandra. Man känner sig delaktig i någonting. Man utmanar varandra eller man samarbetar för att lösa uppdrag och så vidare. Den här gemenskapsdelen. Och sen har vi nästa steg, självkänsla. Ja, men jag kan ju spela den här karaktären. Jag lyckas med det. Jag är jättebra på att hela folk i den här striden. Liksom. Jag är spelare, så att, ja, jag använder inte sådana här. Men, alltså det bygger på den här också, självkänslan. Att det här går rätt bra. Man utforskar nya saker, man lyckas med nya saker. Sen har vi självförverkligande delen. Bli allt vad du kan vara, lyckas, prestera saker, gå upp i nivå, bli lite bättre, gå upp i rank, få en utmärkelse. Det här är koncept från spel. Och just det här spelifiering eller gamification, det bygger just på att man tar de här koncepten från, eller mekanismerna från spel och tillämpar dem i andra typer av applikationer. Så vill jag till exempel börja motionera mer, så skulle jag kunna ta saker som motiverar mig, som då bygger på psykologiska aspekter, på våra behov av gemenskap, av självkänsla, av att lyckas, självförverkligande. Bygga in de applikationerna för att motivera mig vidare. Jag ska visa ett litet exempel. Och nu får du ursäkta att det är en reklamfilm. Jag tycker den är väldigt bra dock. Den här är från ICAs reklam. Kolla, hur mycket rabatt, hur mycket jag springer ihop. Nu är det jag som kommer få billigare gott liv bara. Det är min mobil, och som jag har letat efter den, tack. Ja, så att det här är alltså ett exempel på spelifiering. Det är, jag tycker det är ett rätt bra exempel. Det skapar alltså man, om man redan har motivation till att ut och motionera, så kanske det här blir en lite extra trigger till att ja, men jag kanske borde äta nyttigt också. För jag får ju, om jag springer mycket så får jag mer rabatt. Så att om vi går tillbaka till de här motivationsteorierna så är det ju en insats. Jag har en förväntan, om jag springer så här mycket så får jag mer rabatt. Så det är ju den här förväntan, insats, resultat. Om vi går tillbaka till teorin. Så jag springer ihop 25% rabatt, vilket också får mig en motivation till att faktiskt gå och i det här fallet handla på ICA. Och dessutom köper jag nyttiga varor, för det var bara rabatt på nyttiga varor. Så det hjälper mig också med dieten lite grann. Frågan är, skapar det här ett beteende eller skapar det en engångs motivator? Alltså det är någonting som jag gör en gång och så köper jag och så kanske jag gör det om ett par veckor när det är dags att handla igen. Det finns ju sätt man skulle kunna bygga i att det blir en kontinuerlig grej. Många spel, speciellt mobilspel, använder idag att man, om man kommer tillbaka varje dag så får man en liten extra bonus. Man får lite extra liv eller man får en extra fördel när man ska lösa spelet framöver. Det är så här saker för att återkomma, för att locka tillbaka. Och det, i spel så är det här jätteviktigt, för man vill absolut inte förlora spelare. Speciellt inte de här online-spelen där man betalar varje månad. Men även andra spel också. Det är viktigt att behålla kunden. Det gäller ju alla områden givetvis. Att behålla kunden så länge som möjligt. Så, hur designar vi teknik och applikationer för att stödja bestående, långvarig beteendeförändring? Ja, jag tror att det är jätteviktigt att ta tillvara på motivationen som personen har just nu. Och gärna vill vi kunna göra det här automatiskt. Jag är inte helt säker på att någon har tekniskt sett lyckas lösa en automatisk motivationsdetektor. Men man kan ju göra vissa antaganden. Om någon laddar hem i en app som handlar om att motionera, så kan man anta att personen är motiverad till att sätta igång någonting. Man kan också be personen att välja. Man kan ju, varför inte guida eller coacha en person till att
Här har du tre val. En svår sak, en mediumsvår sak, en lätt sak. Den svåra saken hjälper till att strukturera ett framtida beteende. Den kanske är lite extra, för du kanske måste dela med dig av någonting, eller du pratar med din familj eller vänner, eller du kanske kontaktar din personliga tränare. Den är lite svårare saken som bygger upp ett beteende. Mediumsaken, ja, det kanske är att man förbereder någonting för någon annan gång. Och lätta saken, ja, men jag ser till att köpa hem kokboken. Jag tror att låta applikationer och spel ge oss de valen där vi kan välja hur motiverad är jag idag och att den bygger vidare för att skapa den här beteendet. Det tror jag är viktigt. Så, att guida. Och sen tror jag att det är jätteviktigt att fokusera på det här med små steg och lita på att de växer. Att små vanor som blivit beteende, att de växer. Och den här BJ Fogg, han har en metod som kallas för, ursäkta, jag ska tjuvkika. Tre små steg kallas den för. Och i det här så hade de 3000 personer någonting som har testat och typ använda tandtråd på en tand varje dag. Ett väldigt enkelt beteende. Ja, men typ använt en enda gång, en tandtråd. När folk har lyckats få ett beteende som man gör det här varje dag. En tand varje dag. Så är det väldigt många som börjar ta alla tänderna varje dag. Därför att framgång leder till framgång. Börjar man lyckas med en beteendeförändring så är det lite lättare att ta nästa steg. Om vi misslyckas, om man liksom försöker göra någonting för stort, om vi tar för stort steg. Jag vet inte hur det är med er, men för mig så blir det det är bara upp. Jag lyckas, det kommer inte gå. Och det blir ett hinder för mig istället. Så designa för att lyckas, inte för att misslyckas. Om vi har en applikation som gör att du misslyckas blir ett hinder, att du kommer aldrig kunna komma igen, du kommer aldrig kunna komma ikapp, du har misslyckats, det är bara att ge upp nu. Då blir det ett hinder och det skapar ett problem för framtiden. Så det är en viktig sak när vi designar teknik och applikationer runt det här. Designa för att lyckas. Och sen att kunna vägleda folk. Ge personen informerade val. Vilka möjligheter har du? Om du gör den här saken, vad finns bakom den blå dörren? Vad finns bakom den röda dörren? Vad finns bakom den gula dörren? Om du pratar med dina vänner och bekanta så kommer du få den här effekten. Blanda in det, förväntan, insats, resultat. Om du gör den här saken så kommer du få det här resultatet. Försök att designa applikationer som ger dig möjlighet att göra informerade val. Det här kallas också för beslutsstödsystem. Och det är det här vi börjar komma in på tekniska lösningar. Att personifiera saker. För vi har ju alla olika behov. Alla har olika önskemål, olika målsättningar. Vi vill åstadkomma olika saker. Tittar vi på en folkmängd av 1 miljon människor så kommer vi säkert hitta någon annan som har väldigt lika önskemål och behov. Så det finns säkert profiler så att säga. Men det här tycker jag är jätteintressant och från en teknisk synvinkel, nu ska jag inte gå in så jättemycket på tekniken, men om vi tittar på det här med personifiering, då kanske vi behöver titta på hur kan vi göra det automatiskt så att det inte blir jobbigt, för vi vill absolut inte göra applikationer som är svåra att använda eller som själv att använda applikationen när det är jobbiga. Utan vi vill göra saker som är enkelt som möjligt, som är anpassade efter mina behov eller dina behov. Och då behöver vi titta om vi ska göra det här automatiskt. Du kanske behöver veta vilka aktiviteter du gillar att göra. Så du kanske behöver titta på ganska mycket information och data om ditt beteende för att spåra det över tiden. Eller vi kanske behöver titta på vad du gör för aktivitet just nu för att ge de här rekommendationerna. Just nu märker jag att du är ute och tränar. Om du i slutet på det här träningspasset gör den här lilla grejen så underlättar du för dig nästa gång. Så vi kan hjälpa, coacha folk, guida folk. Genom sådana här beslutsstödsystem. Jag tänkte bara titta på några stycken applikationer, bara några exempel. Det finns en hel del applikationer som handlar om just det här med att guida och coacha och typ utmaning. Man kan utmana varandra och du kan spåra hur ditt förlopp har gått och så här. Man kan få poäng och poäng kan man ibland använda till att köpa saker. Man kan få utmärkelser och så vidare. Saker som driver oss in i den här spelmodellen så att säga.
gamification, spelifiering. Att känna att man växer och så här. Det finns en hel del sådana applikationer. Det finns applikationer som du sätter dina målsättning att idag ska jag dricka 8 glas vatten och så har man inte gjort riktigt än, då visar det på. Så man blir triggad på att ja, men jag vill ha gröna staplar överallt så att man når en viss nivå. Eller man kanske vill ha, det ska vara grönt på alla dagar i veckan. Man vill göra en liten sak varje dag. Så att, Jerry Springer, han är komikern, jag vet inte om ni känner till honom, han gjorde den här Seinfeld. Nej, Jerry Seinfeld menar jag. Seinfeld i alla fall, han skrev sina skämt. Så hade han en lista där han varje dag kryssade i varje gång han har gjort ett skämt. Och för honom var det en sån här, var det en tom ruta. Det är inte bra, det måste vara en kryss varje dag. Det finns faktiskt en term på engelska som heter completionist. Där man vill ha, det ska vara komplett. Jag vill ha bock på alla saker. Alla uppdrag ska ha en bock efter sig. Och det finns de som drivs väldigt mycket av det. Den typen av applikationer. Så jag har tänkt lite grann på, om man nu skulle göra ett spel. Nu är inte jag en speldesigner, så att du får ursäkta mig. Liksom så här. Men jag har tänkt lite grann så här. Om jag nu skulle göra ett spel som motiverar och så vidare. Vad skulle jag då göra för typ, vad ska jag lägga in en sån typ av grej? Och här har jag ett exempel. Det här är mitt sim life goals, eller mina simulering för mina livsmål. Och jag tänker mig en stad. Jag ska bygga upp en stad, en liten sån applikation. Och jag börjar väldigt, väldigt smått. Jag tänker, ja, jag har några hus, det är väldigt lätt att hantera en liten stad. Om ni har spelat SimCity, det finns ett spel som heter så, man bygger upp en stad. Man får hantera liksom rördragning för vatten och elektricitet och så är det polisstation ska dit och så ska man ha en brandstation och sådana saker. I början så är det väldigt enkelt. Det kostar inte så mycket, husen är lätt att hantera. Och jag tänker om vi har en applikation som bygger utifrån mina livsmål som jag sätter upp. Att jag börjar enkelt, små steg, om vi går tillbaka till det jag sa förut. Små vanor, jag gör det till en vana att hantera. Jag vill att staden som jag bygger ska vara, alltså den ska gå att upprätthålla under en längre tid. När jag väl har lyckats med det och när jag har de tillfällen jag har hög motivation, då det är de här tillfällena, ja, men jag uppgraderar min byggnad. Idag är jag jättemotiverad, så nu uppgraderar jag min byggnad till att bli lite större stad, eller jag utökar min stad lite grann. Så att jag får lägga till nya beteenden, nya saker. Att jag måste göra en ny vana som är lite extra. Och när jag har bemästrat den lilla nya vanan, den här lilla extra, så kan jag utöka staden ytterligare. Så att jag strukturerar ett beteende för framtiden. Jag börjar lägga en enkel vana, lätta saker, och så bygger jag vidare från det. Och spel är utmärkt på just det här, börja litet och växa. För hela spelkonceptet bygger ju oftast, inte alltid, men ofta bygger det på levels eller nivåer. Man börjar som nivå 1 och så blir man nivå 2 och nivå 3. Man får nya färdigheter, nya färdighetspoäng. Man blir lite alltså karaktären i spelet blir lite starkare, lite mer smidig och sådär. Det är ett sätt som vi bygger upp våra karaktärer. Och det här spelkonceptet, min stad blir lite större. Jag får lite mer ekonomi och nya personer som flyttar in. Det blir lite svårare hela tiden. Men det bygger ju upp det här att man börjar lätt och så går vidare. Tänker mig också spel om det här med diet. Jag tänker mig ett spel där vi skulle kunna lära oss nya recept. I köket så skulle man kunna gå vidare och börja med bunken och så får lära med spisen. Nu tänker jag mig om man börjar lära sig laga mat. Att man går vidare till nästa nivå. Eller kanske recept. Att man låser upp nya recept. Jag börjar med ett enkelt hälsosamt recept, lär mig det. När jag gjort det så får jag gå vidare till nästa nivå. Kanske få poäng för att lyckas med det. Och sen tänker jag med ett pussel där man skulle kunna experimentera, dra ihop lite ingredienser så blir det ett nytt recept. Och så kan man prova och tävla med varandra, vilket var godast. Och, ja. Tänk mig att man skulle kunna bygga på den här sociala aspekten med det hela. Och sen här med lärande. Att ha dagliga lektioner återkommande. Om jag lyckas göra en lektion varje dag så får jag lite extra poäng. Det är kumulativt. Det här att man kanske har social uppföljning, att det kanske finns en del av en examen, att det kommer att man får återkoppling i slutet. För det här med återkoppling var ju viktigt, va? Jag tänker mig om man ska lära sig språk, att utsätta sig för det dagligen på ett enkelt sätt som inte är betungande. Jag menar, om jag använder min webbläsare så skulle ju mycket av resultaten kunna dyka upp på både spanska och engelska. Så
kanske jag någon gång här och där, ja men det där ordet, ja det är så på svenska. Utsätter mig för det lite grann hela tiden. Tröskeln för att lära mig något nytt ord blir väldigt låg. För att det finns där hela tiden. Och sen få återkoppling, har lyckats. Och sen att liksom, du har ju faktiskt lärt dig en del spanska nu. Att man får känna det här självförverkligandet. Att jag lyckas, jag har åstadkommit någonting. Jag kan faktiskt förstå lite spanska nu. Eller vad det nu ska vara. Och det finns ju givetvis applikationer för det här också. Med man ska lära sig grammatik och man ska lära sig olika ord och man har ordförråd och så vidare. Och det finns spel runt det här, man får poäng och allt och så där. Det finns massa olika applikationer för det. Så, jag tänkte runda av. Om jag skulle sammanfatta hur jag ser på teknik, motivation, beteende och beteendeförändring. Så om jag skulle göra rekommendationer så utnyttja de här motivationstopparna. När man är som mest motiverad, använd den tiden till att bygga ett hälsosamt beteende, bygga ett nyttigt beteende, öka förutsättningarna för framtiden när jag inte har så hög motivation. Så att det blir mycket lättare då. Strukturera och underlätta nyttigt beteende. Börja smått. Försök inte ta för stora steg på en gång. Börja enkelt med att skapa beteende. Skapa någonting enkelt beteende, någonting som återkommer, som man kan göra varje dag eller några gånger i veckan. Men det kan vara. Och sen låt det få växa naturligt. För att de här stora stegen, det blir så lätt att man misslyckas och så blir det ett hinder istället. Och sen bygg utifrån de här motivationsfaktorerna, de här fysiologiska mänskliga behoven, de här fysiologiska behoven, de här att man ska ha trygghet, gemenskap, självkänsla, självförtroende och sådär. Bygg utifrån att man har, lägger man in en viss insats så väntas man ett visst resultat och gör det tydligt så att man leds och guidas. Så att personer som använder din applikation eller din teknik ser det tydligt att om jag gör någonting här så får jag det här resultatet. Och att det känns meningsfullt. Det är så lätt. Och jag har själv varit en sån där som man ska, ja men vi gör ett spel utav det och så blir allting bra. Men om inte det känns meningsfullt, om det inte känns som en meningsfull aktivitet, så är det lätt att det blir tråkigt och man slutar. Så gör saker som känns meningsfulla, som ger resultat. Så skulle jag vilja avsluta. Och så tänkte jag göra öppet för frågor. Ni har min kontaktinformation där om ni inte vill ställa frågor nu. Utan ni kan mejla mig eller ringa mig och så där, efteråt. Så. Frågor?